Vi har ju Ella och Ella och Maria här idag, ja. Som ju har varsin favorit som ni ska dollystyla till. Yes. Spänd förväntan här i studion. Det var jättekul. Jag ska hämta en mycket. Hur blir man dollystylad? Ja, det är som sagt en peruk. Jag tycker bara ni kör igång. Så ser jag. Ja. Okay. Ska vi köra igång kanske? Ska vi börja med... Jag. Vi börjar med att sätta upp håret, tror jag. Ja. Så här gör vi alltid under våra peruker. Vi sätter upp det så att... Vi fäster upp liksom ja. Flätorna. Ja, precis. Så att det sitter tajt och fast under peruken. Så inte håret rörs runt på sig så himla mycket. Det är väldigt fint med flätor, men det gäller förstås att ha en bra grund så att allting fastnar ordentligt. Man vill ju inte att peruken flyger iväg under kalaset, eller hur? Nej, men det gör de inte. Vi har åkt berg- och dalbanan med de här. Ja, ni har det på bra. Ja. Verkligen testat dem till det yttersta. Ja. Och, vilket signalerar mest? Är det färgen på håret eller... Alltså vilken del i utstyrseln av själva... Ja, det är väl mest färgen på håret som sticker ut. Men även kläderna har ju väldigt stor roll. Men sen är det ju även kanske att vi har linser. Mm. Ja, just det. Och linser som sticker ut också. Och det är om man skulle förklara lite kort. Lite kort, vad ska man säga? Färgglada kläder, färgglatt hår. Väldigt gulligt, typ, skulle jag säga. Dolly-stilen. Ja. Har du haft något dollystyle-kalas någon gång? Nej. Kanske är dags för det sen då, när du får se här hur det ser ut. Oj, jag fixar. Okay. Ska jag haft en spegel här också? Ja, det skulle vi haft, men nu har vi inte det. Jag går lite i vägen här. Men... Det blir kul om de får se hur de ser ut när allt är klart. Ja, just det. Ja, men precis. Okej, skulle du kunna hålla i luggen? Hur känns det för dig nu när du ska bli dollystylad? Det känns jättebra. Ja. Ja. Vad är det som är så bra med dollystyle? De är färgglada och de sjunger jättebra låtar. Och jag vet att just låtarna brukar du sjunga rätt mycket på, va? Varje rast. Varje rast. Vad härligt. Berätta vidare här, tjejer, vad ni gör. Just nu så, jag har ju fått på peruken nu. Så nu håller jag bara på att se till så inget hår sticker ut. Just det. Inte ens att det är helt allt in i peruken. Då sätter jag på peruken här. Vad fina ni blir. Jag tänker också att det är så här, nu är det så här. Folk har kalas, det är supermycket fans. Och så, ja, man undrar hur det blir då efter Melodifestivalen nästa gång alltså. Ja. Om det kan bli ännu större, om det blir ännu. Ja, det är självklart, det är ju det man hoppas på. Ska bara hitta knäpperna. Jättefina. Knäppen här bak också i peruken så att den inte flyger. Ska vi sätta in här också. Så det är själva fasthållningen av peruken som är grejen egentligen, va? Ja. Så att det sitter ordentligt. Ja, sen om man vill att den ska sitta ännu bättre så kan man ju nåla utanpå. För det är så här. Så ja, just det. Man kan stoppa in små hårnålar så att det sitter ordentligt. Känns det bra? Bra. Jättefint. Passar jättebra i blått ju. Fastnar i ditt hår. Vad är hemligheten med dollystyle? Såklart så är det ju perukerna, men vad ska man tänka på mer då? Färgexplosion bara, eller? Ja, alltså egentligen är ju... Alltså man... Man får ju ha på sig precis det man vill egentligen. Men kör på mycket färger och var så galna ni bara kan. Då, ja. Alltså våga sticka ut bara, det är det vi vill säga. Mm. Och sen vi klär oss ju precis som i de kläderna som vi älskar. Mm. Och det är upp till varje person vad man älskar att ha på sig. Mm. Det gäller att känna in själva vad man tycker om. Ja, precis. Det där. Nu ska vi se att nu åker tröjan över här. Vi har valt just kjolarna och tröjorna och sånt där just för att vi tycker om det. Mm. Men ifall någon annan vill ha på sig byxor så går det bra. Alltså bara kör på det man vill. Mm. Men just kjolar och det som är på oss, knästrumpor och allting, det är ju väldigt dolly style signum. Om man säger så. Mm. Okay. Jag tänker också att ni tre har ett rätt bra ansvar nu här. Om du säger att ni ska börja med mot mobbing, man får se ut hur man vill och så vidare. Eftersom det finns så mycket fans nu hos er, att det är viktigt att det går neråt då, att budskapet går fram också. För det är ett stort problem inom skolan. Och att människor, framförallt barn, känner sig utanför. Att man... Verkligen få fram budskapet vad det står för. Ser vi till så att det inte peruken. Ja, men det har varit ganska jobbigt typ att så här, ja, men titta, att inse hur många som faktiskt mår dåligt. För vi får ju prata väldigt, vi pratar ju väldigt mycket med våra fans via Instagram och när vi träffas och sådär. Och vi har
förstått att väldigt många känner sig utanför och känner att de inte passar in och att de inte blir accepterade för dem de är. Och då känns det ju ännu viktigare just det, oj, det budskapet vi har. Det är bra. Och vi kollar till hur det här blir när det är klart. Och dessutom så ska vi få höra musik också. Upsy Daisy blir det. Men det är om en liten stund.